Att bilda ett bolag betyder att minst 2 personer bestämmer sig för att starta och driva ett företag tillsammans. Sådana bolag kallas för personbolag. I vilken situation är det lämpligt att bilda ett personbolag? Det passar bra att starta ett personbolag om man är flera som vill samarbeta kring en företagsidé. Jämfört med en enskild näringsidkare betyder ett bolag med 2 eller flera bolagsmän att det finns mera arbetstid och arbetskraft i företaget. Med flera bolagsmän får bolaget också bredare kompetens. Ifall man vill driva till exempel ett bageri, kanske den ena bolagsmannen är bra på att baka goda bullar, medan den andra är sämre på att baka men väldigt bra på att marknadsföra bageriet i affärer eller direkt ut till kunderna. Som ensam egenföretagare är det svårt att vara bra på allt, och i ett bolag kan man hjälpas åt. Dessutom kan det kännas roligare att kunna planera, diskutera och jobba tillsammans med någon annan, och inte bara utföra sitt arbete i ensamhet. Det finns 2 typer av personbolag: öppna bolag och kommanditbolag. Vi ska här berätta vad som är skillnaden mellan de här 2 och hur de fungerar. Ett öppet bolag fungerar ungefär som en firma, men man behöver vara minst 2 personer som samarbetar kring företaget. Förutom att bolaget ska registreras i handelsregistret och hos skatteförvaltningen behöver man också göra upp ett bolagsavtal. Det är ett dokument som bevisar att man vill starta ett bolag tillsammans. Den som ingår i ett bolag kallas för bolagsman. I ett öppet bolag ska alla bolagsmän göra en insats för företaget. Åtminstone behöver man göra en arbetsinsats i bolaget, och oftast satsar man också av sina egna pengar i bolaget. Om man inte avtalat om något annat har alla bolagsmän lika mycket att säga till om gällande företagets ärenden. Det gäller alltså att vara överens från början om hur bolaget ska drivas, annars blir det lätt bråk. I ett öppet bolag har alltså alla bolagsmän samma rättigheter och skyldigheter. Ett kommanditbolag skiljer sig lite från ett öppet bolag, eftersom en bolagsman kan vara en så kallad tyst bolagsman. Vad innebär det? I ett kommanditbolag bör minst en person fungera som ansvarig bolagsman med samma grad av ansvar som bolagsmän i ett öppet bolag. Men i ett kommanditbolag kan det också finnas så kallade tysta bolagsmän. En tyst bolagsman jobbar i praktiken inte i företaget utan investerar endast sina pengar i verksamheten mot att senare få en viss avkastning av vinsten. En sådan bolagsman kallas tyst eftersom han eller hon inte har någon rätt att sköta bolagets ärenden och inte har något att säga till om när det gäller hur bolaget ska styras. Man har mera rollen som en finansiär. Tysta bolagsmän kommer oftast med i bolag eftersom de tror på bolagets företagsidé och möjligheter till vinst, men själv inte har tid eller intresse av att jobba inom företaget. Det är skillnad mellan att vara en ansvarig bolagsman och en tyst bolagsman när företaget gör vinster och förluster. Hur fördelas ansvaret i öppna bolag och i kommanditbolag? I ett öppet bolag delas alla inkomster mellan bolagsmännen, antingen jämnt fördelat eller hur man kommit överens i bolagsavtalet. Ännu viktigare att känna till är att man också delar solidariskt på alla eventuella förluster. Alla bolagsmän är personligen ansvariga med hela sin egendom för de förbindelser som bolaget gör.
Om vi tänker igen att man har ett bageri och den ena bolagsmannen är bagaren som är bra på att baka och den andra bolagsmannen som sköter reklamen plötsligt beställer TV-reklam som kostar 1 miljon euro. Trots att det inte är bagarens idé att köpa väldigt dyr TV-reklam är han eller hon lika ansvarig att betala den 1 miljon euro som den bolagspartner som beställt den. Det måste alltså finnas ett djupt förtroende mellan bolagsmän i ett öppet bolag. Om man däremot är en tyst bolagsman i samma bageri är ens ansvar mycket mer begränsat. Har man till exempel satsat 5 000 euro i bageriet så kan man aldrig förlora mer än just 5 000 euro, oberoende av vilka galenskaper de andra bolagsmännen hittar på. Personbolag passar bra om ni är flera som vill samarbeta kring en företagsidé. Alla ansvariga bolagsmän ansvarar personligen för sina egna och alla andra bolagsmäns handlingar. Att vara en tyst bolagsman i ett kommanditbolag begränsar ditt ansvar men också dina rättigheter.